Välkommen till detta webbinarium som ska handla om effekterna av de stillasittande och långvariga arbetsplatserna. Arrangör här är Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Och själv heter jag Sten Hage och jag ska moderera och leda föredragningarna och de diskussioner som kommer förekomma här under förmiddagen. Innan vi börjar så ska jag berätta några mer sakliga påpekanden. Alltså, för det första är det så att allt kommer att filmas. Det gör att man kan titta på det här webbinariet i efterhand. Man söker sig till Myndigheten för arbetsmiljökunskaps hemsida, mynak.se. Och där hittar man då alltihopa i en... Man blir länkad till en YouTube-version av det här webbinariet. Frågor gissar vi kommer att ställas under webbinariet. Vi har fått några redan. Frågor kommer att besvaras delvis under de mellanperioder som finns mellan föredragningarna. Ni som upptäcker att det dyker upp frågor under föredragen, ni kan också söka er till den webbsida som finns där ni ser på det här webbinariet. Lite längre ner så finns det också ett klickbart frågeformulär som ni kan ta in i och skicka in en fråga. Så ska vi se om vi hinner besvara ytterligare frågor under webbinariet. Nu kan det ju hända att vi har ont om tid. Vi kommer inte klara av alla frågor. Viktiga frågor som handlar om de viktigaste ämnena kommer i möjligaste mån också kunna besvaras i efterhand. Och då söker man sig om igen till myndighetens hemsida, mynak.se. Så ska vi se om inte några av frågorna ändå kommer kunna besvaras där. Ni som har anmält er ordentligt, ni kommer att få presentationer som vi kommer att se här idag. Alltså PowerPoint-bilder och liknande. Ni kommer att få sånt material er tillsända. Ja, och dessutom är det så att det kommer att dyka upp en expertkommentator, Maria Hagströmer, som ni kommer att få träffa lite senare. Som kommer på länk till oss och diskutera olika saker med dels den panel som kommer att sitta här i studion men även vara digital på länk och dels med de föredragshållare som kommer att stå här och också vara länkade in. Jag tror att det var allt och jag föreslår att vi raskt går vidare. Och då så sitter här redan beredda så sitter Åsa Dahlfors från Svenskt Näringsliv, Thomas Nessen från Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Och om inte jag tar helt fel så har vi också Peter Larsson från LO med oss på länk. Peter, hör du oss? Absolut. Och Elin Widlund från Arbetsmiljöverket, hör du oss ordentligt? Jajamän. Ja. Thomas, du är ändå representant för arrangören av det här webbinariet. Skulle inte du kunna ge oss med några korta ord en introduktion? Varför satsar ni så mycket på just det här med att bedöma eller titta på effekten av det långvariga sittandet och ibland också stående arbetet? Vad är det som gör att ni tittar särskilt mycket på det just nu? Ja, tack Sten. Under de 3 år som kampanjen Friska arbetsplatser belastar rätt pågår så har vi i nätverket valt ut 3 aktuella fokusområden som vi lyfter lite extra. Och i år är alltså just då långvarigt stillasittande på jobbet. Och nätverket då består av följande organisationer. Vi ska se om vi har det uppe här på bild. Och kopplat också till det här fokusområdet så kommer Arbetsmiljöverket att under hösten genomföra en riktad kampanjinspektion inom området. Och utifrån det resultatet så kommer vi sedan i nätverket att skräddarsy en utbildning för att stötta företag i förebyggande arbete i det här området då. Så det här webbinariet är startskottet kan man säga för det här arbetet. Och just att långvarande då stillasittande tagits upp som ett fokusområde är bland annat för att det är utbrett i vårt samhälle och att det har visat sig ha haft samband med till exempel olika hälsorisker. Och i dagens arbetsliv så sitter vi ner ganska mycket, eller står stilla också för den delen, exempelvis framför bildskärmar. Men också andra professioner som till exempel yrkesförare sitter väldigt mycket ner i jobbet. Och detta kommer vi se senare under den här dagen se illustrerat i en film. Och en annan sak angående det här är också att det är inte omöjligt att man kan tänka sig att stillasittandet kommer fortsätta öka över tid. Till exempel genom och till följd av ökad automatisering, ökad digitalisering och så vidare. Så det här är ett väldigt viktigt område att prata om.
Och då har vi sen också fysisk aktivitet lite som motpart i det här, som är ett viktigt medel då för att balansera ett allt mer stillasittande arbetsliv. Och just för att då minska hälsorisker och förebygga belastningsskador. Så individer då tillsammans med organisationer behöver då hitta olika typer av hälsosamma beteenden och arbetsrutiner för att minska stillasittandet och också stödja ett friskare arbetsliv. Så det här webbinariet då, det ska orientera oss inom ett område då som det forskas väldigt mycket om för närvarande, både internationellt och nationellt i Sverige. Och området är väldigt aktuellt även på grund av coronaepidemin just nu. Så har ju distansarbetet har ökat en hel del och det har påverkat vårt beteende. Tack Thomas för den introduktionen. Thomas och Åsa och Peter och Elin, vi ska diskutera en krånglig lag. Alltså den säger så här: arbetsgivaren ska se till att arbetstagaren har möjlighet att påverka sin egen arbetssituation tillräckligt mycket för att kunna åstadkomma rörelsevariation och återhämtning. Krångligt låter det, men vi kan be Elin från Arbetsmiljöverket nämna med några korta ord. Elin, den här lagen, hjälper den arbetsgivare och arbetstagare att åstadkomma någonting som motverkar just långvarigt sittande och kanske ibland till och med långvarigt stående? Är det en bra lag tycker du? Ja, alltså jag skulle vilja börja i en annan ände. Och det är ju så att jag vill verkligen poängtera att arbetsgivaren har huvudansvaret för arbetsmiljön och ska undersöka och bedöma risker för ohälsa och olycksfall på ett systematiskt sätt. Och även då vidta åtgärder om det uppkommer att det finns risker i arbetsmiljön. Och när det gäller sittande arbete så är det framförallt våra föreskrifter om belastningsergonomi som gäller. Och där har vi just det här om regler om handlingsutrymme som du precis tog upp där, Sten. Det vill säga att arbetstagarna ska ha möjlighet att påverka upplägg och genomförande av arbetet. Så att det handlar ju liksom om hur arbetet är organiserat så att man har inflytande över det. Och där handlar det ju om, precis som du tog upp, att möjliggöra att det finns variation i rörelser och återhämtning. Och det kan man ju då åstadkomma genom till exempel att möjliggöra för arbetstagare att växla mellan olika arbetsuppgifter, att välja mellan att sitta och stå och röra sig lite mer och att ta pauser när det behövs. Men sen vill jag också säga att i våra föreskrifter om belastningsergonomi finns det också regler om arbetsställningar och arbetsrörelser där man fokuserar på själva arbetsställningen i sittande, att den ska vara bekväm. Och där handlar det mycket om att anpassa arbetshöjder, rörelse, utrymmet, att möjliggöra att man inte behöver sitta böjd och vriden, att man har bra stöd för underarmar och fötter och så vidare. Och sen handlar det ju väldigt mycket om att fundera på vad är det man gör när man sitter och arbetar. Vi har ju till exempel särskilda föreskrifter för till exempel dator- och bildskärmsarbete. Och är det så att man inte har kunskapen internt när det gäller att bedöma risker och åtgärda dem när det gäller stillasittande eller andra risker, så ska man ta hjälp externt från till exempel företagshälsovård. Men Elin, det låter ändå som att du låter så här, ska man säga, modererat entusiastisk inför den här lagen. Det är kort sagt en ganska bra lag, eller hur? Ja, men vi har ju stöd för att ställa krav på arbetsgivare när det gäller just det här med handlingsutrymme. Att möjliggöra tillräcklig rörelsevariation och återhämtning. Tack. Vi ska låta frågan gå till Åsa Dahlfors som representerar Svenskt Näringsliv. Är det en bra lag för arbetsgivarna eller är det bara betungande? Nej, man måste väl säga att det är en bra lag. Arbetsgivaransvaret är ju att först främst ingen ska drabbas av ohälsa eller olycka. Men nu står det ju också i strategin och i några föreskrifter också att man ska främja hälsa. Och då behöver en arbetsgivare som vet om att den ska förebygga olycka och ohälsa att få stöd av andra stödlagar, ska man säga. Annars har vi ju liksom paraplyföreskriften, lagen om systematiskt arbetsmiljöarbete, där det gäller att undersöka riskerna, undersöka arbetsmiljön och riskbedöma då eventuella risker som kommer upp, åtgärda och följa upp. Så bygger man in den här systematiken så skulle ju egentligen inga andra lagar behövas. Men nu har vi ju fler föreskrifter just som stöd till det här systematiska arbetsmiljöarbetet. Så jag skulle nog säga att det är en bra lag och framförallt så är det ett stöd till det andra
förebyggande arbetsmiljöarbetet. Vi ska låta frågan gå vidare till den fackliga representanten. Peter Larsson, vad säger du? Du representerar LO här i diskussionen. Räcker den här lagen för arbetstagarna? Vad säger ni på LO? Jag kan väl hänga på lite vad Åsa sa här, att finns det en risk så ska den åtgärdas. Man kan ju säga då, om man tittar i föreskriften om systematiskt arbetsmiljöarbete, att arbetstagarna och skyddsombudet ska då få möjlighet att medverka i systematiska arbetsmiljöarbetet. Och även arbetsmiljölagen reglerar ju detta med att arbetstagarna ska medverka i arbetsmiljöarbetet. Och finns de förutsättningar att de fungerar, det är då det sker förändringar i positiv riktning. Som andra ord, att en väl fungerande och förankrad systematiskt arbetsmiljöarbete, det tycker jag är för länge väl. Men Peter, betyder det att ni på den fackliga sidan tycker att lagen räcker till, så att säga? Nej, alltså lagen är ju relativt gammal, kan man ju säga. Den är väl mer gjord för industriella arbetsuppgifter, kanske inte tanke på det stillasittande. Men det är väl ingenting som är bra nu utan att man går vidareutveckla. Men vi låter oss gå vidare. Då frågar jag både Åsa och Peter, alltså som representanter dels för arbetsgivare och Svenskt Näringsliv och dels från den fackliga sidan. Kan en arbetsgivare bedöma risker av den här typen? Man kan säga att det är ganska svårbedömt. Att sitta still på en stol låter ju inte så farligt. Men det är, och därmed svårbedömt alltså. Klarar en arbetsgivare av det? Vi frågar Åsa först. Själva bedömningen på arbetsplatsen, är det någonting som chefer förstår sig på och kan göra? Ja, det skulle jag nog säga. Man får väl sätta sig in i de risker som man har på en arbetsplats. Och sen får man inte glömma bort kommunikationen mellan arbetsgivaren och arbetstagaren. Att har man någonting eller ser man en brist i sin arbetsmiljö som arbetstagare, då måste man ändå påtala det för sin chef. Chefen kan i mycket då, framförallt om man finns på samma arbetsplats, kan man ju se och fånga upp signaler såklart kring arbetsmiljön. Som medarbetarna har. Men när vi nu kommer till mycket hemarbete som är idag, så är det ju svårare för en arbetsgivare att se och höra eventuella brister. Och där är det ju jätteviktigt då att medarbetaren signalerar och kommunicerar brister som finns i hemmet. En arbetsgivare är inte en tankeläsare utan behöver ju få höra då också att nu har jag ont här, nu har jag besvär med det här. Om man sitter hemma en dag kanske inte så farligt, men om man sitter hemma nu som vi har gjort i över ett år, väldigt många av oss, så byggs ju bristerna på eller riskerna på, och då gäller väl det då att fånga upp. Kan man säga att det stillasittande arbetet hemma vid under pandemin har liksom suddat ut lite grann vem det är som har ansvaret? Det vill säga, du säger att det åligger arbetstagaren att liksom anmäla att han eller hon blir utsatt för någonting när man sitter hemma vid köksbordet, som arbetsgivaren inte kan observera själv. Nej. Att det blir liksom lite oklart eller det behöver redas upp lite. Ja, den här arbetsgivaransvaret suddas ut lite här när det kommer till hemarbete. Mm. Det är fortfarande arbetsgivaransvaret att ingen ska drabbas av ohälsa eller skada. Men när det kommer till hemmet så kan ju en arbetsgivare inte komma hem. Nej. Man får ju inte göra det rent lagmässigt. Så att där har vi också i arbetsmiljölagen där det står faktiskt att medarbetare har till uppgift, eller det åligger en arbetsgivare eller arbetstagare att signalera, rapportera risker och påtala för en chef när man har en risk. Och så ligger det på chefen att åtgärda. Men det man ska säga då, det här med hemarbete, det finns ju lite, det kan vara frivilligt, det kan vara rekommenderat och det kan vara beordrat. Och det man väl i stort sett ser att ju större kravet från arbetsgivaren är att jobba hemifrån, desto större ansvar kan man väl också säga att arbetsgivaren har i hemmet att åtgärda då eventuella risker eller förebygga. Mm. Men jag förstår vad du menar. Ja. Lite mer dubbelt ansvar blir den här frågan. Men måste i alla fall det är ju inte prövat. Vi vet ju faktiskt inte hur ansvarsbiten fördelas riktigt där, eftersom det här, just den här situationen inte är rättsligt prövad. Och prövad menar du att det inte hamnat i arbetsdomstol eller liknande? Precis. Ja, just det. Mm. Peter, vad säger ni på den fackliga sidan? Kan arbetsgivaren, har de tillräckligt med kunskap och insikt och tid för att göra bedömningen av risker av just stillasittande arbete? Ja, men det tycker jag att de har. Men det är ju, fortfarande är det så att det är viktigt att arbetstagarna de påtalar de problem som finns. Det är viktigt att arbetsgivaren då är lyhörd och lyssnar på de som ska utföra arbetsuppgifterna. För det är dock ändå de som utför arbetsuppgifterna som är proffsen att göra det.
Och det är då även då liksom att vad är det som är problemet? Oavsett om det är pandemi eller inte så ska ju detta fungera. Om man tittar på andra yrkeskategorier som har stillasittande arbete så kan vi inte trycka på den här stoppen på resten av arbetsmiljöarbetet inom andra branscher enbart för att hemarbetet är i fokus. Utan det är viktigt att man tittar på andra arbetsuppgifter också. Det måste liksom finnas förutsättningar också att exempelvis under en arbetsdag att kunna ta pauser och kunna röra på sig. Men Peter, förutsättningar, alltså man sitter hemma och jobbar så ja. Förutsättningarna är väl då rätt mycket att man får se till att man själv tar en paus och går ut i trädgården eller vandrar lite grann runt kvarteret och anmäler det till sin arbetsgivare eller till sina arbetskamrater att man är borta en stund från datorn eller från telefonen. Så är det inte lite grann det som Åsa påpekar att det har blivit ett mer arbetstagaransvar när man sitter hemma? Ja, men det stora problemet är precis det forumet vi sitter och pratar över nu, det är Teams. När vi är innan pandemin så var det liksom då var det tid mellan mötena och tid mellan arbetsuppgifterna. Man bokade liksom inte upp sig fyra gånger på förmiddagen och fyra gånger på eftermiddagen. Och det är det som är det viktiga att man ska, både som arbetsgivare och det som arbetstagare, att man ser till så att man kan ta de där pauserna som behövs mellan arbetsuppgifterna. Ja, jag förstår. Elin, vi har hamnat i en diskussion om det digitala arbetet hemifrån där man ofta sitter lite provisoriskt kan man ju säga. Har ni på Arbetsmiljöverket någon syn kring det här eller någon utredning kring de här frågorna som du skulle vilja berätta för oss om när vi ändå håller på med det? Ja, jag har ju lyssnat på vad ni säger och jag tänker att Åsa och Peter har ju sagt otroligt bra saker. Just det här med att kommunikation mellan arbetstagare och arbetsgivare är otroligt viktig. Och jag vill poängtera att oavsett distansarbete eller ej så är det arbetsgivaren som har huvudansvaret för arbetsmiljön. Men nu när det har blivit så att många distansarbetar så är det ju väldigt, väldigt viktigt att arbetsgivaren har liksom det här breda perspektivet på det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och att man liksom håller flera spår i huvudet samtidigt. Det kan vara många olika risker som behöver undersökas och bedömas. Inte minst det som ni precis pratade om kring kognitiv belastning. Där många sitter på distans och har Skype eller Teams-möten. Så se till att system fungerar. Sen kan det också handla om arbetsmängd och stöd i arbetet. Att man undersöker och se till så att det finns tillräckligt stöd helt enkelt. Självklart belastningsergonomiska bitar och långvarigt stillasittande som vi pratar om nu. Och jag skulle egentligen vilja skicka med tre stycken slagord här. Och det är kommunicera, variera och systematisera. Om vi börjar med kommunicera, som sagt, oerhört viktigt med den här dialogen mellan arbetsgivare och arbetstagare. Som Åsa sa, chefen har inte samma möjligheter att se och åtgärda risker i hemmiljön. Så det är otroligt viktigt att arbetstagaren förmedlar hur det fungerar i hemmet om det där arbetet bedrivs. Och det är ju också arbetsgivarens skyldighet att på något vis förmedla kunskaper kring möjliga risker så att arbetstagaren faktiskt kan fånga upp det i sin hemmiljö. Och att arbetsgivaren ställer rätt frågor kring vad som fungerar och bra respektive mindre bra. Och om vi kommer till nästa variera, som var nästa slagord, då handlar det just om det att variera arbetsställningar och arbetsrörelser. Variera också mängden kognitiv input eller belastning så att man faktiskt kanske kan lämna sin dator ibland. Och att möjliggöra tid för återhämtning och pauser. Och sen det sista, systematisera. Att se över och anpassa så det systematiska arbetsmiljöarbetet fungerar även när man har många arbetstagare som arbetar på distans. Och för att få det att liksom flyta och se till att det finns metoder för att fånga upp just möjligheter till variation till exempel och handlingsutrymme. Så det skulle jag vilja skicka med. Kommunicera, variera och systematisera. Tack Elin. Jag måste fråga Åsa och Peter, vad tror ni om framtiden? Kommer det här riskerna eller effekterna av det stillasittande långvariga arbetet, kommer vi se
sånt mer av i framtiden, och innebär det att ni har någon sorts beredskap för hur kommer det se ut? Alltså, hur blir framtiden kring detta viktiga område? Åsa får börja svara. Jag tror att vi ser mer, kommer se mer att stillasittande. Inte bara möjligheten att sitta hemifrån som vi ser fungerar så bra nu, utan också hela digitaliseringen. Hur man plockar bort människan från maskiner eller att framföra fordon och så att man mer sitter med joysticks eller framför en skärm. Så ja, jag tror det. Och om vi rustade för det, ja, det kanske Elin då har svarat på att vi kanske är ändå, att vi kan åtgärda problemen. Vi hoppas att Arbetsmiljöverket förser oss med fortsatta instruktioner. I alla fall någon typ av vägledning. Ja, ja. Det låter bra. Vad säger Peter från LO? Har ni någon särskild syn på framtiden kring detta med effekterna av det långvariga stillasittande arbetet? Nej, kanske inte någon syn på effekter, men därmed så håller jag med det och sa om att det kommer att bli avsatt mycket mer. Nu har vi sett att det fungerar liksom att sitta så här över Teams exempelvis och det blir ju mer och mer vad ska man säga, digitaliserad värld, om jag uttrycker det så. Det finns ju redan inom andra yrkeskategorier, exempelvis inom vård och omsorg har man ju rätt så hemtjänsten exempelvis. Så. Och sen är det väl så att mycket stillasittande sker inte alls bara på kontor numera, utan det finns många stillasittande yrkesgrupper, gissar jag i alla fall, inom LO-kategorin som är just stillasittande, eller hur? Jo, det finns det, men kan man gå tillbaka till det som jag har sagt innan det tar med att man nämnde att man ska inte trycka på nödstoppen på de andra branscherna enbart för att det är en pandemi, utan att det gäller fortfarande det här med dialogen, samverkan mellan skyddsombudet, arbetstagarna och arbetsgivaren. Och framförallt det systematiska arbetsmiljöarbetet, att det är det som ska fungera. Ja, tack Peter. Vi ska avrunda det här, vi ska helt enkelt avsluta det. Men ni sitter kvar, stanna kvar här, för vi ska prata mer lite senare när vi fått höra alla föredragen. Tack Åsa, tack Thomas, tack Peter, tack Elin. Men var kvar med oss, vi kommer att träffa er lite senare. För nu ska vi få höra det första föredraget. Välkommen Wim. Och du ska berätta för oss om en hel del om det här med det långvariga, stillasittande och ibland också stående arbetet. Så varsågod, ta scenen. Och jag föreslår att du presenterar dig själv väldigt, väldigt kort. Och sen håller ditt föredrag. Så varmt välkommen och ordet är ditt. Tack så mycket. Det var trevligt att få den inbjudan här. Mitt namn är Wim Groten och jag jobbar på Karolinska Institutet. Jag är docent, ergonom, sjukgymnast. Och jag tänkte som först ut här i talarlinjen, då tänkte jag att jag skulle prata om de här negativa effekterna. Men jag tror ni ser det på den första sliden här, att vi har ganska mycket evidens stöd för detta. Att stillasittande är ganska dåligt. Och vi vet nu ganska mycket om det sista 10-20 åren har vi studerat detta väldigt hårt. Så den här översiktsartikeln visar väldigt bra detta. Ni kan läsa här ökad dödlighet, hjärt-kärlsjukdom, diabetes och det där. Intressant tyckte jag nog att vi såg väldigt tydligt i den artikeln att inte alla drabbas lika hårt av stillasittande. Egentligen de som är inaktiva som drabbas hårdast. Och då kommer den här nästa bild komma fram. Då. Den ni ser längst ner ser ni att ni har tre stycken grupper med fysiska aktivitetsgrupper som rör sig ganska bra. Sen finns det två grupper till höger där som inte rör sig så bra. Och på y-axeln finns det risken för dödlighet. Och när den är ett, då är det lika. Men ni ser den här gruppen till höger, där kommer risken öka. Och ni ser också, om ni tittar lite noga, ser ni att varje fysisk aktivitetsgrupp är uppdelat i fyra små delar. Där den längst ut till höger är det mer än 8 timmar per dag stillasittande. Och det ser ni väldigt tydligt att där har vi en ökad risk. Så inaktivitet tillsammans med ökad dödlighet. Med stillasittande leder till ökad dödlighet. Vi ser nu att detta vet vi nu, och World Health Organization har kommit ut med lite nya
rekommendationer och de pratar om att vi måste minska stillasittande. Så ni ser på bilden att vi har en gubbe högst upp till vänster. Det är mycket stillasittande och väldigt lite fysisk aktivitet är den x-axeln längst ner. Och tanken är då att vi går från rutan i röd till den längst ner till grönt då. Och då ser vi att vi kan också stanna kvar i stillasittandet om man rör sig ordentligt då till den här fysiska aktiviteten. Så gubben nummer ett där, eller punkt nummer ett, där ser vi att den rör sig väldigt mycket, men den sitter också ganska mycket. Intressant är nummer tvåan där. De sitter inte, men de rör sig inte heller. Så det är kanske ett stillastående där. Men idén är att vi kör då, den här trean då. Minska stillasittande och öka fysisk aktivitet. Det har kommit lite kritik mot de här rekommendationerna. De är lite fyrkantiga, lite one size fits all. Alla ska röra på sig. Och så är det nog inte riktigt. En annan del som de brukar säga att man har glömt bort det där att stillasittande är själva sittandet som måste vara med. Och man har tittat mest igen på aktivitetsnivå. Och jag kommer att prata i nästa bild om definitionen på stillasittande. För att vi har naturligtvis sittande med. Studierna som den här stora översiktsartikeln plockar fram är mest självrapporterad data. Och alla kan rapportera sina fysiska aktivitetsvanor. Vem vet precis hur många minuter man har sprungit. Men hur många timmar man har suttit, det är väldigt svårt att uppskatta. Och det kan bli fel, upp till 3 timmar per dag kan det bli fel. Och jag tror ingen arbetsgivare skulle uppskatta att man uppskattar sin arbetstid med 3 timmar fel. Men stillasittande är ganska svårt att skatta. Men däremot finns det vissa fina studier, och vi har Maria Hagström med mig, som då inte bara jobbar då med självskattade data, men även mätt data med objektiv. En liten rörelsemätare, ungefär så stor som den här, som man sätter runt höften och som mäter då aktivitet. Och då har man kunnat bekräfta de här resultaten då, att stillasittande är väldigt farligt. Och jag tror att alla vet redan om det. Definitionen då på stillasittande. Jo, det här då, sittande och stilla. Så det är två saker där. Den ena delen är då den stilla. Det handlar om energiförbrukning. Och varje människa har en grundenergi, metabol energiförbrukning. Och den sätter man på 1,0. Och sen kan man öka den genom att göra små rörelser. Är den mer än 1,5 på den enheten som heter mätt? Då anser man att då kommer man över till den mer hälsosamma energiförbrukning. Men ligger man under 1,5, då är det inte bra. Och då är det den delen som då kallas då för stilla. Och sen måste man naturligtvis ha sittande med, måste ha en position. Och på engelska heter det då reclining eller sitting, ibland går det liggande med. Men vi har haft den här definitionen på stillasittande nu i 10-15 år. Och det är den som vi jobbar med naturligtvis. Så både sitta och låg energiförbrukning. Vi måste sätta då stillasittande i ett sån här 24 timmars perspektiv naturligtvis. Vi ligger kanske i sängen 7-8 timmar och det är väldigt bra. Sen sitta på en stol 7-8 timmar, det är inte så bra. Men vi tittar på vaken tid då, så vi tar bort den delen. Och här ser ni då en del till höger där, där den blåa. Där har vi aktivitet. Den här människan rör sig, springer och gör saker. Det är bra. Sen har vi 2 delar kvar. Det är en del som är ståendet och en del som är sittandet. Och båda kan man dela in då i aktivitet eller inaktivitet. Så det handlar om 1,5-mätt-gränsen där då. Och vi ser att ungefär 30% av tiden har vi stående och ungefär 60% har vi sittande. Och 10% igång då, av vaken tid. Men hur mycket har vi då i aktiv sittande då? Där man rör sig i stolen med en aktivitetsnivå mer än 1,5. Och egentligen är det den här inaktiva sittande som är det som vi pratar om. Den kallas då för sedentary behavior på engelska. Och det är den delen som vi är intresserade av. Men många gånger med den här rörelsemätare, det mäter man inaktivitet. Så vad man lagt till är då den inaktiviteten i stående också. Och eller om man har frågat, sitter du mycket? Ja, då vet man inte om man sitter aktiv. Så man, det blir lite fel i mätningarna. Så det är lite, kanske en akademisk idé att vi måste hålla oss till de här olika begreppen. Men jag tycker det är viktigt att vi säger som det är. Så,
om man nu tittar lite grann i våra data som är då kontorsarbetare, då ser vi att, det såg vi i den här bilden, ungefär 30% är aktiv, ungefär 60% är sittande och 30% är stående. Av den här delen när man sitter, då såg man faktiskt att 24% av den delen var de mer aktiva än 1,5. Alltså inte så farligt att sitta ner för att man rör sig. Medan i den delen av stående, då såg vi att 41% var det då inaktivt. Och den delen är då inte hälsofrämjande. Så hur blir det egentligen nu då? Ja, de här aktivt sittande och passivt stående, de måste vi lägga till i våran bild. Vi har inte haft det tidigare. Så det här är data då från min doktorand som blev färdig i mars. Och det är helt nya data som presenteras idag. Jag är stolt att kunna göra detta här idag. Roman Kuster heter han. På den här bilden är det lite jobbigt kanske, men jag ska försöka hjälpa er. Vi ser en del som är då till vänster som är sovtid. Då sover man. Sen har man den stora tjocka rosa. Det är det stilla sittande. Det riktiga inaktiva sittandet då. Och sen har vi då de här tre andra saker där över. Och då börjar vi med den gröna där. Jag glömde säga att det blå är den gång där. Det rör sig. Men vi börjar med den gröna där som är aktivt stående. Och det ser vi. När står man aktivt? Jo, det är egentligen när man börjar laga mat, när man börjar göra andra saker, så är det på kvällen för det mesta. Och helgerna, ser ni, det är väldigt mycket aktivt stående. Och det här är väldigt bra, för då får man den aktivitetsnivå. Inaktivt stående ser vi mycket mitt på dagen av de här kontorsarbetare. Så man har kanske en höjd sängbar skrivbord, det tycker man är jätteduktig att stå där och jobba. Men det får ta en inaktivitet. Och den aktivt sittande då, ja, det är inte så mycket som jag sa, jag var ungefär 24% utslagen över hela gruppen. Men under arbetstid är det väldigt lite aktivt sittande faktiskt. Det är inte så mycket som händer där. Så det är intressanta bilder som man kan göra med när man både mäter position och aktivitetsnivå. Så vad som står då i de här nya rekommendationerna från World Health Organization, ja, de säger att man sitter ungefär 65%. Ja, det är lite överdrivet för att man har tagit inte med det aktivt sittande där. Så vi skulle säga egentligen 45% sitter man. Den är egentligen den riktiga definitionen. Rätt ska vara rätt tycker jag. Sen säger de också att stillasittande är väldigt farligt och minskar livet kan man säga. Ja, vi tycker inte att deras studier har egentligen studerat stillasittande. De har studerat inaktivitet. Och det är för mig är det någonting lite annat då. Så det ingår även det inaktivt stående där. Och så rekommenderar World Health Organization att man ska stå minst 2 timmar om dagen. Och vi vill egentligen inte där för att vi såg att 40% var inaktivt stående. Så vi vill egentligen ändra det till att ni ska vara aktiva under 2 timmar om dagen. Och då är vi inne då, kan man sitta och vara aktiv? Jo, det kan man faktiskt. Man kan sitta och röra på sig i stolen. Men som ni ser, en fin, snygg kontorstol som gör att tyngdpunkten kommer bakom höften och man lutar sig bakåt och man får den passivitet, man får den här softpotatisen där. Och så här har vi då lärt ut hur man ska sitta med ryggstöd och nackstöd och ju mindre aktivitet, ju bättre har det varit förut för belastningsekonomiska orsaker. Men vad gäller folkhälsa naturligtvis är det aktivitet. Så jag vet inte om jag kan utmana er att inte använda ryggstödet nu under resten av mitt tal. Jag försöker att ni försöker komma fram då och sätta sig. Men man vet att de här stolföretagarna, de har också fattat det här att vi ska inte ha softpotatis. Så de har byggt in lite aktivitet i stolarna. Det har ni kanske hängt med i att ni har en liten knapp längst ner som ger då den här gungfunktionen. Jag vet inte om ni använder den ibland. Men jag fick en påse pengar av en sån där storföretag och frågade, vem kan ni titta hur aktiv min stol är? Och säger, det vill jag gärna veta för att jag har också undrat hur det blev. Så vi gjorde en studie. Vi delade ut accelerometer som sådana rörelsemätare. Vi satte på olika platser på kroppen. Och så tittade vi om stolen som var då öppen, som kallades för dynamisk stol.
rullstol om den rörde sig. Och sen fick de också sitta en vecka där man stängde av den här i knappen. Och det var en helt stabil, en stadig stol. Och sen har vi också jämfört med deras vanliga stol. Och då såg vi, ni ser att vi har då den här 1,5 meter brukar man kunna koppla till den här rörelsemätaren om den här rörelsemätaren skakar mer än 100 gånger per minut i snitt då. Och då ser vi på själva höftkammen här då att den inte kommer över 100. Så det här ger inte något aktivt sittande. Även om man tror att stolen rör sig och vi har en aktivitet i sittande kommer man inte upp till det där. Och intressant var att den här, när man låser själva stolen, då får man lite mer aktivitet i överkroppen, ser ni. Så det kan bli egentligen en tvärtom effekt när man skapar en rörelse. Vi tittade också på med den här stolen i labbet och så fick de göra olika saker. Och vad de fick då göra är att skriva sån här tangentbord och med musen, och ni ser ni, det kommer snittvärdet var 0 spikes. Den rörde sig ingenting. Det var verkligen väldigt dåligt. Men sen fick de också göra något som heter varierat datorarbete. När man plockar fram telefon, när man ska plocka fram pärmar och skriva saker in i datorn, Excel och håller på. Och då ser vi, då kommer man upp över den 100 magiska 100-gränsen där. 245 i dynamiska stolen. Så företaget blev lite glad i varje fall att de fick det. Men intressant var, om jag låser gungfunktionen, då är det fortfarande aktivt. Så egentligen vad man gör är egentligen det viktigare än på vilken stol man sitter. Men ser ni i samma bild här också, där längst ut till höger, i stående, även om man gör aktiva saker, då får jag en 41, då kommer det inte till aktivitet. Så stående tycker jag är intressant. Vi tittar lite på en annan typ av stol. Man har sett att, sitter ni fortfarande aktivt, ta bort ryggstödet. Hur går det för er där ute? Jag tänkte, ibland har man sett att man sitter på sådana här bollar då. Och då måste man bli aktiv. Då måste man röra sig. Och det här gör man i träning. Men man vet att det här att sitta på en boll är inte så skönt. Så det finns en stolföretag som gjorde bollen längst ner. Och en bra stol sits där uppe. Så man får samma effekt att sitta på en boll. Och de kom också med en påse pengar och frågade, vem kan ni kolla hur aktivt det här är? Och säger, ja visst, det kan jag göra för er. Företaget säger att man får magmuskelträning av den här stolen då. Så working while training. Det tyckte jag lät väldigt intressant. Så vi kollade på det. Och då ser vi här att vi har i vårt labb har vi då tittat på den här stolen när vi har fixerat bollen, så det längst ut till vänster. Sen har vi den när den är unstable, när den är då väldigt rörlig. Och sen jämförde jag mot en sadelstol där vi ser att fötterna är fast på golvet. För att som motorkontrollexpert vet jag att undersökningen har väldigt stor betydelse för rörelse. Så när man sätter ner fötterna på golvet då blir det en helt annan förutsättning för rörelse. Och det är det som det handlar om, förutsättningar för rörelse. Sen är det min gamla normala sån här kontorstol där man ser tyngdpunkten bakom om man lutar sig mot ryggstöd, så helt passivt. Och sen naturligtvis jämför vi mot stående. Så vad som händer när vi tittade på detta, då såg vi att vi mätte då rörelserna i golvet, så hur tyngdpunkten förflyttade sig över sina fötter eller över där man sitter. Och då kan man mäta då, precis för varje lilla mätpunkt får jag en liten prick. Och då blir det en snöre där längst bak. Och så kan jag mäta hur långt snöret är, så enkelt uttryckt. Så man får då den här kraftspelet. Och då ser ni längst ner, ser ni ungefär när de satt och jobbade med på olika sätt. Och då ser vi att vi har till exempel i den vanliga stolen, där vi har en väldigt stor undersökningsyta där jag kan komma fram med min boll. Jag kan röra mig hur mycket jag vill. Då får jag mycket mer rörelse. Så förutsättningen för rörelse är mycket större. Och den här stolen med boll, ja då sitter man ganska fast för att man kan inte röra sig. Annars trillar man ner. Och det är samma sak i stående. Jag kan inte röra min kroppstyngd mer än kanske 5-6 cm vänster, höger och framåt. Det finns ingen möjlighet för mig, annars kommer jag trilla ner. Blev det då mer aktivitet? Var det verkligen working while training? Nej, det var så bra hållning. Så vi behöver inte jobba med bollmuskulatur.
naturen. Det är ungefär max 6% eller genomsnittligt bara 3%. Så även stående var ganska dåligt. Så jag skulle avsluta med detta då, att hur man sitter har mindre betydelse, men vad man gör när man sitter, det är då som det blir aktivt. Och de dynamiska stolarna, i mina två studier gav de inte så mycket aktivitet som jag trodde. Men stående var förvånansvärt också ganska lågt i aktivitetsnivån. Så jag tänkte stanna där. Tack Wim. Gå inte för långt nu, för vi ska fortsätta diskutera. Okej, vad kul. Vi ska höra vår expertkommentator Maria Hagströmer, som jag tror kommer in nu på en länk. Jag tror till och med vi kommer få se henne oss emellan. Okej, Maria, jag hoppas du ser och hör oss. Jajamän. Jag gissar att du har några intressanta kommentarer kring det som Wim just har berättat om. Skulle du vilja med några korta ord först presentera dig själv, så att tittare och åhörare vet vem du är? Och sen berätta vad du har uppfattat av det som Wim har berättat. Eller snarare vad du har för synpunkter på det. Ja, men tack. Och tack för inbjudan. Mitt namn är då Maria Hagströmer och jag är professor i fysioterapi på Karolinska institutet. Och bedriver forskning om fysisk aktivitet och vad det nu är, stillasittande eller inaktivt beteende och hälsa bland annat. Och jag har med stor glädje tagit del av det du har presenterat, Wim. Och tänker både det här att summera kunskapsläget om stillasittande som kanske inte är stillasittandet och hälsa. Och här har man ju mätt det som förtida död. Och jag vet att vi senare kommer att få presentationer också som inte bara tittar på det här hårda utfallet som kommer så långt fram i tid. Men jag tycker också att du har presenterat väldigt bra det här med utmaningen när vi ska mäta fysisk aktivitet och den metodfelen som kan bli, som också då i sin tur kan leda till att vi faktiskt är hur vi tolkar studiernas resultat inte blir rätt. Så jag tänkte återkomma om det också. Och sen det här med att vi har företag som tar fram produkter som är syftet att faktiskt hjälpa och underlätta i arbetslivet, men som kanske hjälper, jag vet inte, i det. Så jag... Min första, jag tycker det är spännande med dina nya rekommendationer, Wim. Och min första fråga tillbaka till dig är, behöver vi ens ha alla ståbord? Ja, visst ska vi ha ståbord. Jag gillar variation. Och genom, du vet, när man höjer upp den där och ställer man sig i 4 timmar, då tänker man, nej, vi vill inte ha det. Men förutsättning för rörelse, det är det som är intressant, va? Så genom att jag har ett ståbord, då kan jag variera min, och då finns det förutsättning. Genom att jag reser mig kanske en gång, och det är kanske bättre att resa 4 gånger när man reser sig, det är då som man får den här 1,5 meter. Så att variera mellan sitta och stå, det gör att jag får det aktivt stående och aktivt sittande. Men att ställa sig i 8 timmar bakom, då behöver man inte ha det, nej. Ja, men precis. Och det för mig egentligen in på nästa fråga. Du hade ju den här bilden med väldigt tjusiga färger, grafer, rosa och blått och allt vad det var. Och av den framgår ju att ungefär 30% av dagen för personer som egentligen har stillasittande jobb ändå är aktiva. Så då skulle det innebära att de egentligen sitter, om man nu ska prata sitta, det som är hälsorisk 5 timmar. Blir det då så farligt? Ja. Gränsen liksom för mycket stillasittande, och om man tar på objektiva mätt brukar man ju säga går vi 8-10 timmar totalt sett. Är det överhuvudtaget en risk? Jag skulle vilja påstå då att det är en risk, eftersom vi lägger till då den där stillastående också. Så vi måste komma till aktivitet, och genom att vi har lite mer aktivitet i sittande men vi har ganska mycket inaktivitet i stående, blir det ändå, kommer vi upp till de här saker som ni har mätt med axelmetrarna. Så därför vill jag egentligen ta bort ordet sedentary behavior, sittande. Det handlar om inaktivitet. Vi måste öka aktiviteten. Och hur man sitter och på vilken stol man sitter har inte så stor betydelse. Men bara bort från stolen. Upp och hoppa. Bort från stolen. Wim och Maria, vi måste gå vidare. Ja. Tack Wim. Ja, tack för ditt föredrag. Tack Maria, vi får höra din kloka röst lite senare. Så välkommen upp på scenen, säger jag till Åsa Miemois från Previa.
Du ska berätta för oss, om jag har förstått det rätt, hur man motverkar detta som vi pratar om då. Effekten av långvarigt stillasittande arbete. Så scenen är din, varsågod. Jag föreslår att du börjar med att presentera dig själv helt kort. Jag drar mig undan. Tack så mycket. Jag heter Åsa Miemois och jobbar som hälsoutvecklare på Previa. Och jobbar med lite olika typer av hälsofrågor kopplat till arbetsplatsen och arbetslivet. Och en sak som jag tror att vi kan skriva under på allihop, det är ju att vi ändå vill kunna jobba på en arbetsplats och fortsätta hålla hälsan, fortsätta må bra. Vi vill gärna känna den här arbetsglädjen, känna flow, att arbetsdagen flyter på. Och här blir ju kroppen ett viktigt redskap. Oavsett om vi har ett stillasittande jobb eller ett aktivt jobb, så kommer det ju påverka oss själva och välbefinnandet väldigt mycket. Om min kropp liksom klarar av jobbet och får jag värk eller inte, eller hur mår jag efter en arbetsdag? Och frågorna kring hur vi mår på jobbet är såklart mycket större än mig själv och kroppen. Och här har ju arbetsgivaren ett stort ansvar, och organisationen kan ju ge förutsättningar här också. Det kan vara allt från hjälpmedel, när det gäller belastningsergonomi, vad har vi för stolar, vad har vi för skrivbord, och hur är det liksom tänkt att vi ska utföra vårt jobb och vad ska vi hinna under en arbetsdag. Så att det är väldigt många frågor, och om man tänker sig lite vad ur organisationsperspektivet, så kan det ju handla också om möteskultur, det här med hur vi lägger pauser eller möjlighet till pauser och liknande. Friskvårdspengar, man kanske har möjlighet att träna på arbetstid. Det kanske finns ett gym i anslutning till arbetsplatsen. Men det vi inte får glömma bort är ju att hur mycket förutsättningar vi än har, så är det ju fortfarande så att det handlar väldigt mycket om vad jag gör med min tid. Vad gör jag med mina förutsättningar? Och vad gör jag med det här som organisationen kanske också försöker stötta i? Så att här får vi nästan alla ta ett djupt andetag ner i magen, fundera lite och också sätta lite blåslampa på oss själva. Det handlar ju mycket också om att ha kanske den här inspirationen till att vilja göra bra val. Och där handlar också mycket om vårt välbefinnande i stort. Att hur har jag det, vad har jag för utrymme så att säga, och tänka de här tankarna kring vad jag kan göra för att må bättre. Och pratar vi nu ur det här perspektivet med stillasittande eller med variationen i arbete, så är det ju så att kroppen och välbefinnandet påverkas ju väldigt mycket av vad jag belastar med hela dagarna. Och är det så att jag har ett väldigt rörligt och aktivt jobb, och jag kanske också har en rörlig och aktiv fritid, då kan ju min variation för välbefinnande vara att jag faktiskt i en paus behöver sätta mig ner. Att jag behöver ta det där andetaget ner i magen. Men tittar vi på befolkningsnivå, så är ju kanske ändå inte så att de allra flesta rör sig för mycket. Utan det är ju här vi kanske har det här monotona arbetet. Vi kanske sitter i något fordon. Vi sitter kanske i ett kontrollrum, stirrar på en skärm. Behöver vara väldigt fokuserade. Eller vi stirrar på en skärm för att vi har mycket möten digitalt. Så att vi behöver tänka till liksom på individnivå utifrån oss själva, att vad är det jag behöver för variation för att kunna må bra? Och det kan vara så små saker. Vi får inte glömma bort att även om jag sitter på en stol lång tid under dagen, jag kanske har möten jag inte kan gå ifrån, men även när jag sitter här så kanske jag kan lyfta upp benen lite. Få lite rörelse ändå på baksidan av låren. Jag kanske kan ta några simtag uppåt, bara för att få variation, även fast jag faktiskt sitter och tittar på det här kontrollrumsschemat, eller jag sitter och tittar in i ett möte. Sitter vi mycket blir vi också lätt framåtroterade här i axlarna, och man får nästan den här lilla utbuktningen här i bröstryggen. Och här kan det också vara skönt just för variationen. Tänka på att sträcka upp, göra några simtag uppåt. Ni som sitter och lyssnar här idag skulle kunna prova själva kanske. Göra några simtag. Försök få bak axlarna. Sträck lite på er. Och medan ni kanske pratar in i datorn eller har ert möte, så kan ni faktiskt bli lite mer aktiva. Hjälpa rygg och axlar att må lite bättre. Vi kan också runda lite här runt ryggraden för att få lite variation för ryggraden. Och självklart är det så att
vi blir inga maratonlöpare av kanske att sitta och göra simtag uppåt. Och det är här vi också måste särskilja lite för oss själva. När det gäller motion, när det gäller rörelse, när det gäller träning, så har vi ju alla vår egen bild av vad det är för någonting, varför det skulle vara viktigt och om jag tycker att det är någonting som är för mig eller inte. Motion vet vi är bra, det hör vi ju ofta och det händer många bra saker i kroppen när vi just höjer pulsen, när vi får igång aktiviteten. Så att det tror jag ändå att de flesta kan vara överens om. Och är man då en träningsperson som gillar att träna, man kanske har hittat någon aktivitet utanför jobbet som man mår bra av eller tycker känns lustfylld, så har vi ofta ganska lätt att motivera oss till rörelse. Men för dig som känner att man inte har den här träningsaktiviteten kanske utanför sin arbetsdag och man har kanske också ett arbetsliv som inte ställer så höga krav just på belastningen. Jag utmanas inte så mycket när det gäller puls eller styrka och så. Jag tror att det är här vi måste tänka att vad är nästa steg för mig? Så att vi inte gör det för stort och tänker att jag ska gå från totalt inaktiv eller sittande till att röra mig hela dagarna. Eller att jag ska få ihop 10 000 steg under min arbetsdag fastän jag har ett väldigt stillasittande jobb. Utan vi måste lite mätta kanske magen efter magsäcken och fundera lite. Vad är liksom min inställning till motion? Får jag till rörelsen på någon annan stund under dagen? Eller vad kan nästa steg vara för mig för att bara få lite mer aktivitet kanske under min dag? Och att det handlar om att kroppen ska må bra. Att kroppen ändå ska kunna få hålla den funktionen som den är byggd för. Och hitta här variationen för er själva, vad det skulle vara för er. Och jag tror många här nu också med distansarbetet som för många har blivit väldigt påtagligt senaste året, så har vi ju just tappat en hel del av den här små rörelserna som vi kanske fick när vi hade lite längre till fikarummet, vi gick i trappor, vi bytte mötesrum. Så här blir det också extra bra och viktigt att tänka just på de här små, små rörelserna som vi kanske kan ta till under våra stillasittande arbetsdagar. Arbetet ställer ju lite olika krav på oss. Har vi ett jobb där krävs liksom en hög fysisk aktivitet, där jag faktiskt behöver ha en bra kondition för att ha en bra marginal för att orka både jobbet och hemma, eller ha ett liv utanför jobbet så att säga, så behöver jag kanske träna min kondition utanför jobbet för att rusta kroppen. Det kan också vara styrketräning som behövs. Har jag ett mer inaktivt jobb så kanske jag inte behöver fullt lika hög kondition, fullt lika hög muskelsammansättning. Men självklart behöver jag en bra basnivå för att må bra. Så vi måste utgå från oss själva och vi måste utgå från de krav som ställs på oss i arbetslivet. Och se vad kan vi göra utanför jobbet och vad kanske jag kan göra på jobbet för att röra mig lite. Några tips för att stärka kroppen. Säger sig självt kanske att vi kan ta en liten morgonpromenad, kanske komma ut på lunchen. Vi kanske kan ta vissa möten i telefon där vi faktiskt kan promenera. Måste jag ha tillgång till datorn, kanske jag kan sätta på högtalaren, gå runt lite i rummet som jag befinner mig i. Öppna ett fönster, få in lite frisk luft. Stretcha lite efter långvarigt stillasittande. Kan prova att töja lite så här i sidled. Och nyckeln är ju då kanske variationen just, att variera sina positioner så att vi inte får den här långvariga positionen i samma läge. Känner man då att man nu kanske behöver röra lite på sig, de där simtagen räckte inte riktigt, så kanske ni också, ni som lyssnar, kan ställa er upp. Vi kan sätta händerna på stolen. Och så kan vi prova att bara göra lite drag bakåt här med benet. Tänk på att spänna i rumpan och spänna baksida lår, för de blir väldigt inaktiva när vi sitter mycket. Och du som kanske är yrkeschaufför har varit ute och kört en lång stund och har en paus, försök att inte gå och sätta dig direkt, utan ta några såna här rörelser för baksidan. Vi kan ta några utfallssteg bakåt, får vi ännu större muskelgrupper som får jobba. Och vi kan som sagt sätta på högtalaren på datorn och göra det här samtidigt som vi lyssnar på ett föredrag. Vi kan stanna till och så sätter vi axlarna på plats och påminner oss själva om att rörelsen, fundera på vart din rörelse finns idag och hur du kan öka de här små rörelsedelarna.
Sen om vi kan få till motion och träning utöver jobbet så vore ju det såklart positivt för vårt hälsoläge. Men om vi utgår från vår arbetsplats, utgår från vår arbetsmiljö och vad vi kan göra för att röra oss just nu, så kommer här också några små extra tips. När vi står upp, gärna dynamiskt så att vi får med den här rörelsen också. Gå omkring i rummet, till exempel när vi pratar i telefon. Lyfta upp benen från golvet när vi sitter i möten. Kanske göra några benböj, tåhävningar. Dansa lite kanske medan maten står i mikron. Att hitta de här små mikropauserna, det blir våran utmaning. Och jag vill skicka med den utmaningen till dig. Att fundera på hur du kan öka din variation och din rörelse i ditt arbetsliv. Så ge dig själv bra och hållbara rutiner. Tack Åsa. Tack Åsa. Men stanna kvar, för vi har några frågor som har kommit in från våra tittare. Och de handlar lite grann om hur man tar steget in i de här kloka rörelserna som du redan har visat oss. Och jag tror att det är så här. Man ska försöka, en låt till exempel så här. Hur frikopplar man sig från datorerna som i alla fall blir de som gör att jag sitter länge framför en dator just på en stol? Det vill säga, hur tar jag det här steget ut från det stillasittande till att göra rörelser av den typen exempel som du har visat oss idag? Hur överkommer jag det här motståndet som gissningsvis finns, som datorerna binder oss till? Skulle du kunna ge något tips hur man gör? Precis. Jag tänker på några tips, men det är ju fortfarande så att det handlar om att jag måste bestämma mig för att jag vill göra det. Och man kan ju ha pausprogram kanske på sin dator där det hoppar upp en liten gubbe att jag ska röra på mig. Men den är också väldigt lätt att klicka bort. Så att någonstans måste jag ändå försöka själv hitta varför kanske jag vill röra mig. Och fundera på lösningarna. Jag kanske inte behöver sitta med headset precis framför datorn, utan just sätta på högtalaren en liten stund när jag ser att mötena ligger kloss i kloss, så att jag inte har en paus emellan. Så att sätta på högtalaren, ställ dig upp och gör just de här enkla rörelserna. För det är ju lätt att tänka att om jag inte kan gå en halvtimme på lunchen, då är det ingen idé att jag gör någonting. Eller kan jag inte göra liksom ett ordentligt pausgympaprogram, då är det ingen idé. Och jag tror att vi måste släppa de tankarna på att det måste vara någon viss tid eller att det måste vara något speciellt, och inse att alla minuter eller alla sekunder av rörelse som jag ger min kropp ackumuleras också i kroppen och blir till någonting positivt. Så man får sänka ambitionsnivån, skulle jag säga, att komma över det här första steget. Men det, ja, jag förstår. Sänkt, man behöver inte vara så ambitiös, utan bara göra det helt enkelt. Ja. Ja. Den här då, låter så här. Ett företag har kontaktat oss med ett program med övningar. De påminner om att röra sig med jämna mellanrum. Alltså själva programmet tror jag påminner arbetstagarna om att man ska röra sig. Är det någonting bra? Borde vi skaffa det här programmet? Så säger frågeställaren. Mm. Jag kan tycka att det är bra, men i sånt fall så ska man också ha, det ska vara inkluderande och kanske finnas variation, att vissa kanske behöver just stretching, vissa kanske behöver mer något pulshöjande, då förslag på aktivitet, och någon annan kanske faktiskt skulle behöva en andningsövning eller någon sorts nedvarvningsövning. Så att jag kan tycka att ska ett program gälla för alla, så tror jag att man missar målet för vissa personer. Att det vore bra om vi kunde då ställa in och göra liksom egen anpassningar, så att jag känner att det här matchar mina behov. För kan jag känna att jag får ut något bra av det och det matchar mina behov och det matchar det som jag känner att är viktigt för mig, då tror jag också att fler kommer nyttja det och ta till sig av det och får de här positiva effekterna då som företaget vill ha. Men som princip att skaffa ett sådant program kan vara riktigt helt enkelt, om man ser till att det är anpassningsbart de behov man har. Jag tror att det kan vara en hjälp just för motivation och att komma på eller komma ihåg att vi ska göra. Påminnelse. Jättebra. Tack Åsa för ditt föredrag och dina tips till våra tittare. Vi ska gå vidare här. Tack. Nu är det så här att vi ska titta på en film och den ska visa för oss hur det är med långvarigt stillasittande arbete, men i helt andra miljöer än de vi har antytt att vi diskuterar hittills, det vill säga kontorsmiljö. Det ska vi inte titta på just nu. Nu handlar det om andra saker. Så här.
sitt kvar, titta på filmen. Den kommer att ta ungefär 1,5 minut. Vi kommer själva därefter ta en kort paus. Ni kommer se att den räknas ner. Så ni kommer upp, om ni håller ett öga på dataskärmen så kommer ni se när det är dags att återvända och lyssna på nya föredrag. Vi i studion kommer naturligtvis röra på oss lite grann. Det har vi fått stora instruktioner om här de sista föredragen. Och det hoppas jag att ni gör också. Så varmt välkomna tillbaka! Välkomna tillbaka. Vi ska fortsätta höra föredrag om och diskutera effekten av långvarigt stillasittande arbete. Och nu ska vi få höra om hur det är på aktivitetsbaserade kontor i första hand. Victoria Wahlström från Umeå universitet är med oss. Victoria, jag hoppas du hör mig och är beredd att hålla ditt föredrag. Ja, jag hör dig. Jag känner mig redo. Ja, jättebra. Vet du vad, Victoria? Jag föreslår att du med några korta ord presenterar dig själv och ditt arbete. Och sen direkt därefter håller ditt föredrag. Så varmt välkommen. Den digitala eten är din. Tack. Och tack för inbjudan. Jätteroligt att få vara med. Jag heter Victoria Wahlström, jag är fysioterapeut i grunden. Jag jobbar nu som postdoc på avdelningen för hållbar hälsa vid Umeå universitet. Och jag gjorde min avhandling just om fysisk aktivitet i kontorsmiljöer. Så idag ska jag prata på temat fysisk aktivitet i aktivitetsbaserade kontor. Egentligen då. Jag har också jobbat som klinisk sjukgymnast och har erfarenhet från att jobba med både hälsofrämjande arbete och ergonomi i industrin tidigare. Så då ska vi se här. Här är min avhandling och som sagt nu kommer det att handla om aktivitetsbaserade kontor och hur vi sitter där. Jag tänkte börja med att gå vidare på det Wim pratade om, att förutom att det är viktigt att vi inte bara sitter utan att fysisk aktivitet också väger upp och balanserar riskerna för att sitta mycket, så har också senare års forskning visat just vikten av att variera, att bryta upp sittandet och aktivera musklerna. Och det har då visat sig ge positiva effekter på blodsocker och blodfetter delvis och på blodtryck. Men man har också sett att det är starkare effekt för personer som har en dålig metabol hälsa, som till exempel en dålig kondition, en insulinresistens eller diabetes typ 2. Så för de som har lite svaj i sin hälsa och som rör sig lite är det ännu viktigare och ännu starkare och finare effekter. Vi har också pratat om variation utifrån ett muskel- och skeletalt perspektiv. Och där har också kunskapet ökat ganska mycket de senaste åren. Där vi vet att vi får mer besvär av att stå länge. Och det här ser vi till exempel i opererande personal, frisörer eller inom industrin. Det finns ökad risk för att få ont till ländrygg, nedre extremitet. Men också en ökad risk för åderbråck. Att sitta stilla länge ska vi inte heller göra. Då får vi också mer besvär. Så just det här med att växla mellan sitta och stå är liksom kärnan för oss.
Jag ska prata om kontor, och kontoret har ju förändrats över tid. Längst upp till vänster på bilden här så ser ni ett klassiskt trälhav. Man satt uppradade och skrev med en man som övervakade arbetet, så det blev ordentligt gjort. Sen har vi haft olika trender över tid när det gäller kontorsutformningen, där 60- och 70-talet var det mest fokus på att alla ska ha sitt eget rum, alltså ett cellkontor. Och sen så har kontorslandskapen också då haft perioder av trend och starka strömningar till det. Senaste 10-15 åren har det varit mycket fokus på flexkontor, eller aktivitetsbaserade kontor som de ofta också kallas. Och i ett sånt här aktivitetsbaserat kontor så erbjuder man olika typer av ytor man kan jobba på. Man har ingen egen arbetsstation, utan beroende på vad man ska göra så byter man plats så att man får liksom stöd från miljön så att det passar för det man ska jobba med för stunden. Utifrån stillasittande och fysisk aktivitet kan man tänka sig att det här ger möjlighet till mer rörelse och variation om man då liksom rör sig från plats till plats. Mellan olika arbetsuppgifter. Och det här har vi haft möjlighet att kika på tack vare forskningsmedel från AFA. Och vi kunde då följa tjänstemän inom Örnsköldsviks kommun som skulle flytta från att huvudsakligen jobba i cellkontor, och så skulle en grupp flytta vidare till ett annat cellkontor, och en grupp skulle flytta till ett sånt här flexkontor med ett aktivitetsbaserat arbetssätt. Förutom den här flytten, som är en intervention i sig, så genomförde vi också ett program som syftar till att få medarbetarna att sitta mindre, röra sig mer. Vi hade föreläsningar, vi hade workshops med chefer, och vi genomförde kommunikationskampanjer som vi utformade tillsammans med medarbetare. Och så har vi mätt med olika mätare. Vad nu sittande och stående är, det har ju vi problematiserat lite idag. Men vi mätte med ActivePerl och ActiGraph för att få bra data både på tid i sittande och olika fysiska aktivitetsintensitetsnivåer. Vi mätte under 2 års tid, från 6 månader innan flytt till 18 månader efter. Och själva det här hälsofrämjande programmet, det drog vi igång i samband med flytten. Det vi ser i våra data, det här PIE-diagrammet är databaserat på båda grupperna. De skiljer sig inte så himla mycket åt vid starten. Men vi ser att de sitter 50% ungefär av sin arbetstid och står ungefär 40% och går 8% av tiden på jobbet. Vilket är betydligt mindre sittande och mer stående än man har sett i tidigare studier. Det här är också en arbetsplats som har jobbat systematiskt med ergonomin på arbetsplatsen och uppmuntrat medarbetare att variera sig. Vi ser heller inga större skillnader över tid, utan sittandet, det långvariga sittandet och avbrotten för sittande förändras inte i det aktivitetsbaserade kontoret. Vi ser heller inga skillnader i den stående tiden. Däremot så händer det någonting när det gäller den fysiska aktiviteten. Gruppen som flyttar till flexkontor, eller ABV, de går mer efter flytten. 700 steg mer per dag vid 18 månaders uppföljningen jämfört med baseline. Och de rör sig i medel- och högintensiv fysisk aktivitet 8 minuter mer per dag på jobbet än innan flytten. Och då ser man att skillnaden är mindre i cellkontorsgruppen. Så här har vi signifikanta skillnader mellan grupperna över tid. Vi har också varit intresserade av hur det har sett ut på fritiden. Så vi har mätt fysisk aktivitet både på fritiden och arbetet. Och det här diagrammet visar egentligen hur mycket fysisk aktivitet på medel- och högintensiv nivå som de här deltagarna har utslaget som ett genomsnitt per dag. Både arbetsdagar och lediga dagar. Och då ser vi att de ligger någonstans runt 50 minuter per dag. Så det här är alltså en väldigt aktiv grupp som vi har studerat. Och trots denna start med så mycket aktivitet så ökar den fysiska aktiviteten ännu mer i flexkontorsgruppen. Vi ser å andra sidan inga skillnader när det gäller kroppsmått eller BMI över tid. Här har jag gjort en tabell för att summera vad tidigare studier har sett när det gäller att byta kontorsmiljö och vad som har hänt med fysisk aktivitet och sittande då. Och då kan vi se här att
i de två första så har man inte tittat på flexkontor specifikt, utan där man bytt till någon form av aktivitetsbaserat designkontor. Och här ser man en liten minskning av sittandet, liten ökning av ståendet, men måttliga effekter på fysisk aktivitet eller inga. Hallman och medarbetare i en studie från Högskolan i Gävle som har följt Trafikverket genom en kontorsflytt. De ser inga skillnader i sittande eller stående efter övergång till aktivitetsbaserat, men däremot så ser de en ökning av antalet steg efter flytten. De har följt olika kontor inom Trafikverket och här ser man en del skillnader mellan olika kontor hur den fysiska aktiviteten påverkas. Och de sista två studierna som är från Australien här, Foley och Rundell, här ser man inte heller några effekter av sittande eller fysisk aktivitet efter flytt till ABB. Och så slutligen har vi våran studie då, där vi inte ser skillnader på sittande och stående, men däremot en ökad fysisk aktivitet. Då ska man komma ihåg att vi både har kontorsflytt och en intervention i vår studie kombinerat. Så på frågan, är aktivitetsbaserade kontor bättre på att motverka just stillasittande, så får jag nog tyvärr säga att nej, verkar inte riktigt så himla enkelt. Men kanske kan det vara så att man tar mer fler steg, vilket man då kan fundera på vad det beror på. Man kanske har större kontorsytor. I våran studie hörde vi att det var svårt att hitta plats ibland på det aktivitetsbaserade kontoret, så man kanske får gå och leta helt enkelt. Som vi sa tidigare, eller som tidigare har nämnt, så har det varit ett starkt forskningsfokus på just kontorsarbetare inom det här området. Och å andra sidan så är ju också många som jobbar på kontor en ganska hälsomässigt privilegierad grupp som också är fysiskt aktiva. Så jag tycker att det är viktigt att vi både inom forskning och försöker hitta bra exempel, organisationer på hur man kan jobba för att öka den fysiska aktiviteten, minska sittandet och få in variation även i andra yrkesgruppen där man är fysiskt inaktiv men också sitter mycket. Så jag hoppas att det är nästa steg i vårt forskningsfokus. Jag vill också passa på att prata lite om andra effekter av att flytta till aktivitetsbaserat kontor utifrån temat belasta rätt. Vi har varit nyfikna i Acticon-projektet och tittat på vad som händer med den fysiska arbetsmiljön, ergonomi och smärta när man byter till ett aktivitetsbaserat kontor. Och det finns inte så mycket gjort här tidigare. Meijer från Holland gjorde en studie där man såg positiva effekter när det gäller besvär i övre extremiteten efter flytt. Här hade man ganska dålig utrustning på kontoret innan flytten och efteråt så fick man bättre stolar, bord och skärmar. Babapour och Rolfö har gjort en kvalitativ studie där man har följt 4 organisationer. Här ser man i intervjudatat i 3 av 4 organisationer att man pratar om att man tycker att man rör sig mer. Man pratar också om utmaningar och svårigheter att ställa in sina arbetsstationer ergonomiskt. Och så har vi ytterligare en svensk studie från Bertelsen med kollegor som har följt Malmö högskola när de bytte till aktivitetsbaserat kontor. Och där ser man i enkätskattningar att de tycker att bekvämligheten och arbetsställningen försämrades efter flytten till flexkontor. Det vi håller på med just nu, vi håller på att jobba med analyser så jag ska prata lite preliminära resultat, är att vi har tittat på de 152 medarbetarna som flyttade just från cellkontor till ett flexkontor med ABB. Och vi har enkätdata och vi har intervjudata som vi tittar på. Och det vi ser lite översiktligt är att när det gäller dagsljus så ser man att man skattar en sämre tillgång till dagsljus. Och bland de som är över 40 år så upplever man också att belysningen har försämrats, vilket jag tycker beskrivs väldigt fint i det här citatet. Att jag börjar bli lite äldre nu va? Och då behöver man mer lyse och det är ojämnt. Och alla vi som har kommit över den här gränsen, vi kan verkligen förstå vad den här personen menar.
Så här har vi kanske en utmaning i att hitta anpassade belysningar. Vi ser i enkätdata att man skattar en sämre sittkomfort och arbetsställning. Och vi har mycket intervjudata som tyder på att det är utmanande att få till anpassningarna så att, och att, man, att ta sig tid till dem i vardagen. Och vi ser också en skattning av, en ökade skattningar av besvär i nacke och axlar. I intervjudatat hör vi både och. En del säger att de har fått mer besvär, andra tycker inte att det är något problem. Vi ser inga ökade besvär i andra delar av kroppen. Vi har varit nyfikna också på vad man tycker om möjligheten att ställa in sin station och ställde en särskild fråga om det vid sista uppföljningen. Och där är det då 73% som tycker att ja, men det funkar ganska eller mycket bra att ställa in ergonomin. Medan vi har 27% som tycker att det är mycket eller ganska dålig möjlighet till det. Så blev vi lite extra nyfikna på de som har besvär. Och i vår studie så är det 29% som oftare alltid har besvär i nacke och axlar. Och bland dem så är det 50% som tycker att det är utmanande. Alltså att det är ganska eller mycket dålig möjlighet att ställa in ergonomin på arbetsplatsen. Men det är bara 17% bland dem som inte har mycket besvär. Så det här tycker vi är ett observandum på när vi jobbar i en miljö där vi ska ta nya arbetsplatser hela tiden. Hur får vi då till det för dem som har besvärit sedan tidigare? Vi är mitt uppe i analysprocessen när det gäller kvalitativa datat, men vi tycker oss se tre huvudkategorier: organisation och ledarskap, fysisk miljö och anpassning och behov. Och när det gäller fysisk miljö så ser vi då att man pratar om att funktion och komfort i möbler är viktigt och att de ergonomiska inställningar är utmanande. Man pratar till exempel om att man ibland blir sittande och jobbar i en soffa, vilket då kan vara problematiskt. Man pratar också om att det kan vara, att verkar vara svårt att ställa in lyset. Man förstår inte hur man ska göra. Man måste typ och doktorera på det för att få till det. När det gäller organisation och ledarskap så delar man ju nu en miljö med alla andra på kontoret. Och jag tänker att om man har en lite större organisation så blir det här en utmaning där man behöver verkligen fundera på hur roller, ansvar och former i systematiskt arbetsmiljöarbete ska utformas för att få det att funka i praktiken. Där chefen som tidigare har haft en väldigt specifik miljö att jobba med tillsammans med sina medarbetare för att få till anpassningar nu ska dela allt med alla andra. Och de här citaten belyser ju också det att chefen säger att tidigare var väldigt tydligt vad jag hade ansvar och mandat för att göra egentligen, men att det är svårare nu. Och att medarbetarna beskriver samma sak utifrån sitt perspektiv. Och när det gäller anpassning och behov så ser vi också att man pratar en hel del i intervjuerna om utmaningen i att få till de personliga anpassningarna i arbetsmiljön när man delar allting. Och det här citatet beskriver då hur en person som har besvär har hittat någon form av strategi för att ställa in sin arbetsstation. Hur det tycker att det funkar nu och tidigare. Så med det så vill jag utifrån det aktivitetsbaserade kontoret och övergripande när det gäller ergonomin lyfta fram vikten av att stolar, bord, skärmar och belysning ska vara enkla att ställa in. Utrustningen måste tåla att ställas om regelbundet. Medarbetarna behöver veta och få prova och lära sig i praktiken hur man gör ergonomiska inställningar. Det här gäller på ett aktivitetsbaserat kontor, men det är lika mycket nu också när vi jobbar så mycket hemifrån. Vi behöver också i förväg, innan vi byter miljö, kartlägga och ta höjd för de anpassningsbehov som finns i miljö i vår organisation bland medarbetarna och planera arbetssätt och former för systematiskt arbetsmiljöarbete i god tid så att vi kan försöka få det på plats så fort som möjligt i vår nya miljö. Så där.
Tack Victoria. Jag tror att när det gäller frågor så tror jag att vi omedelbart kan koppla in vår expertkommentator Maria Hagströmer. Och fråga, du har väl någonting som du kan gissa, ja, kommentera när det gäller vad Victoria just har berättat? Ja, men både tack Victoria, väldigt tydlig och spännande presentation. Jag tänker den forskning som ni gör, är ju verkligen intentionen från den som, när man ska införa nya arbetssätt, är ju att intentionen är att det ska bli bra. Och sen att då ändå som ni gör att utvärdera det på både leder det till ökad aktivitet. Men jag tänker speciellt, Vim tog ju upp det här med stillasittande och förtida död. Men ni tar verkligen upp här och nu. Hur mår jag nu? Smärta, hälsa, ergonomi. Så ta det till nutiden för personen som jobbar. Jag tror det också kan vara ett sätt att öka motivationen. Att man ser vinsten med det inte. Men ja, egentligen två aspekter som jag skulle vilja diskutera med dig. Och det ena är ju, ska vi ens rekommendera aktivitetsbaserade kontor baserat på det ni har hittat? Alltså utifrån ett stillasittande perspektiv så har det ju varit, ibland har det varit som ett säljargument att ja, men man rör sig mer om man har såna här kontor. Men det kan vi ju inte säga. Så utifrån det så kan vi som släppa det. Sen många gånger så är incitamentet i de här med aktivitetsbaserade kontoren att spara yta helt enkelt. Att det är ekonomiskt. Mm. Det finns en hel del utvärderingar som visar att man faktiskt mår och fungerar jättebra i aktivitetsbaserade kontor. Så jag tror inte att man generellt kan säga att vi inte kan rekommendera det. Men däremot så är det jätteviktigt hur man utformar det. Och jag tror att det är viktigt att det är lättare i en lite mindre organisation. Där man har lättare att skapa delaktighet och få till det för olika grupper. Än det kanske är en större organisation där det spretar lite mer vad man jobbar med. Så jag tror inte att det är antingen eller utan både och. Och jag tänker att vi ser också när vi tittar på i andra analyser att vissa tycker att det funkar bra, andra tycker att det funkar mindre bra. Och det här verkar bero på vad man jobbar med. Mm. Där chefer och projektledare alltså, som har mycket sociala kontakter och som ändå liksom byter miljö i sin arbetsvardag tycker att det funkar bra och behåller sin produktivitet. Medan andra som kanske har ett ganska fast jobb, man jobbar administrativt med ganska liknande arbetsuppgifter. Då bidrar inte den här miljön med något nytt egentligen. Mm. Utan jag tror att man måste diversifiera. Mm. Victoria Maria, vi måste tyvärr gå vidare. Så vi fortsätter med ojämlikheten i nästa del. Ja, tack. Tack Maria för dina inlägg. Tack Victoria för dina svar. Vi ska faktiskt lyssna på ett helt annat föredrag just nu som berättar om hur man skulle kunna ta pauser i arbetet på kontoret eller om man är stillasittande. Innan vi går vidare ska jag säga en sak. Vi får massor med frågor och det är många som vill titta på det här som ni berättar om föredragshållarna. Och vi kan berätta dels att det är allt filmat och går att titta på efteråt. Dels ska så många frågor som huvudet är möjliga kunna besvaras på Myndigheten för arbetsmiljökunskaps hemsida mynak.se senare. Nu, varmt välkommen Maria Ekholm. Du ska berätta om hur man ska göra rörelser för att inte bli alltför stillasittande. Så jag lämnar scenen till dig och jag föreslår att du presenterar dig själv kort och sen håller ditt föredrag. Tack så mycket. Maria Ekblom heter alltså jag och jobbar som forskare på gymnastik- och idrottshögskolan. Jag forskar framförallt på hur stillasittande och fysisk aktivitet påverkar våra hälsosamma hjärnfunktioner. Och med det menar jag våra tankemässiga förmåga och vår psykiska hälsa. Så jag ska berätta lite grann om ett forskningsprojekt som vi har gjort tillsammans med både stora arbetsgivare och med företag som är friskvårdsföretag som alltså försöker ta fram evidensbaserade stöd för fysisk aktivitet som gynnar hjärnhälsan. Och utgångspunkten egentligen för att vi är intresserade av det här, det är för att psykisk ohälsa har blivit en väldigt vanlig orsak till sjukskrivning på senare år.
Och man känner till ganska mycket sen tidigare kring vilken betydelse den psykosociala arbetsmiljön har för sjukskrivningar och för psykisk ohälsa. Bland annat den här balansen mellan hur jag upplever att jag har krav på mig i arbetsmiljön och vilket stöd jag får och vilken kontroll som jag upplever att jag har. Den balansen vet man är väldigt viktig. Man vet också att det är väldigt viktigt att jag har en god balans mellan hur mycket jag upplever att jag anstränger mig och vilken typ av belöning som jag får på min arbetsplats. Men man vet inte så himla mycket faktiskt om vad betydelsen av livsstilen är för den psykiska hälsan och för risken för sjukskrivning. Men vi vet ju bland äldre att vara fysiskt aktiv och ha en god kondition minskar risken för att insjukna i vanliga hjärnsjukdomar som stroke och demens bland äldre. Men det är lite mer osäkert om hur det ser ut faktiskt i den arbetsföra åldern och osäkert vilken betydelse som stillasittandet har. Så vi studerar ju dels betydelsen av fysisk aktivitet men också betydelsen av stillasittande. Och ni kanske har hört talas om forskning kring hur fysisk aktivitet kan påverka hjärnan positivt. Men man undrar ju också, kan stillasittandet ha någon annan effekt? Kan den också påverka våran hjärnhälsa? Ja, då finns det ett antal forskare som har klura på hur det skulle kunna gå till. Och då tänker jag, om man sitter under en 8 timmars arbetsdag och äter vid 2 tillfällen, ni ser på X-axeln här, 2 stycken måltider. Så om man sitter stilla hela arbetsdagen så får man värre och värre fluktuationer i blodsockret. Och man kan också få en försämrad blodcirkulation till hjärnan under arbetsdagen. Och det här tror man då kan skada alla vävnader, men särskilt hjärnan som är extra känslig. Så vi ville bara vidare i det här och gjorde därför ett forskningsprojekt som består av 3 olika delar. I den första så kartlade vi då fysisk aktivitetsmönster, kondition och tankemässiga förmågor och psykisk hälsa bland ungefär 400 kontorsarbetare. I nästa del så valde vi ut några stycken kontorsarbetare bara och tittade på vilka omedelbara effekter man kan få av olika typer av rörelsepauser. Och i den tredje delen så försökte vi tillsammans designa ett slags stödprogram över 6 månader för att kunna få till en förändring i fysisk aktivitetsmönstret som då skulle gynna hjärnhälsan. De första tvärsnittsstudien där vi alltså bara tittar på samband, där har vi då sett att det faktiskt var så att det uppmätta stillasittandet med sådana här mätare som bland annat Wim har pratat om är inte relaterat till de kognitiva funktionerna bland kontorsarbetarna. Istället såg vi att det var betydelsefullt att ha en god kondition. Vi såg däremot att om man hade en längre tid av stillasittande så hade man en ökad risk för att få framtida korttidssjukskrivningar. Så någon vikt verkar ändå finnas i den här gruppen för det. Vi såg också att det verkar mixa ihop sig lite grann mellan den fysiska arbetsmiljön och den psykosociala arbetsmiljön. För de som angav att de var stressade, för dem var det också så att man satt mindre om man upplevde att man fick ett stöd i arbetsmiljön. Det var också så att om man upplevde att man hade högre krav så rörde man på sig mindre. Så här såg mönstret av fysiska aktivitetsbeteenden ut under en arbetsdag bland de här kontorsarbetarna. Ni ser att de var aktiva hela 62 minuter om dagen, så det här var en ganska fysiskt aktiv grupp faktiskt. Men de satt ändå 577 minuter på en hel dag. Och när det gäller relationerna mellan mönstret och psykisk hälsa så såg vi faktiskt att stillasittandet inte hade någon som helst betydelse för psykiska hälsan här. Däremot så var det så att ju mer man var högintensivt fysisk aktivitet, desto bättre psykiskt välbefinnande upplevde man. Och det är de här positiva skalarna som ni ser längst ner i bilden. Jag kände mig glad och på gott humör, vilket är långt ifrån att vara de depressiva skalarna. Sen frågade vi dem också, vad är det som hindrar er från att kunna bryta upp stillasittande under arbetsdagen? Det är intressant att veta. Vad kan vara hindrande och vad kan vara stödjande för dig?
I många andra länder hade man studerat det här, och då upplevde många att det var för att det upplevdes aggressivt att ställa sig upp på ett möte. Men så såg det inte ut i den här miljön som vi har tittat på, utan där var det var en vanefråga. Jag är van att sitta. Så blir jag lite trött när jag reser mig upp och det är lite obekvämt. Och vad ville man ha för stöd då? Jo, man ville gärna att man skulle introducera ståmöten, gåmöten och få påminnelser om att bryta upp stillasittandet. Och på tal om det. Nu vill jag gärna att ni som sitter där hemma och ni som sitter här kommer upp på scenen, så ska vi ta och prova på en sån rörelsepaus tillsammans. Inget avancerat. Är ni med allihopa? Bra, då kör vi. Då börjar vi med att göra djupa knäböj. Ner i det tempo som ni tycker är behagligt. Och så kan vi lyfta upp ett knä och knipa med rumpan. Upp med knät och knip med rumpan. Och de här rörelserna som engagerar ganska stora muskelgrupper, det är de som man har sett har varit viktiga för att reglera blodsockret och reglera blodtrycket. Och så kan vi ställa oss på tå. Få igång muskelpumpen. Och så går vi ner på huk igen. Och upp med knäna och knip i rumpan. Och så ett sista varv med två hävningar. Bra, tack så mycket. Och här kan man göra mycket mer avancerat om man vill, såklart. Men det här lilla kan också ha betydelse. Jag ska berätta lite grann om vad vi har sett i våra studier. Om man gör den här typen av rörelsepaus som vi precis provade på nu. Vi undersökte nämligen direkta effekter av rörelsepauser på hjärnhälsan i en lite mindre grupp, som jag sa. Några stycken fick komma in till laboratoriet. Och så undersökte vi egenskaper hos hjärnan före och efter antingen 3 timmars stillasittande, som vi såg var vanligt förekommande bland kontorsarbetarna, där man bara hade små sociala pauser var 30:e minut. Eller att man fick ta exakt den här rörelsepausen i 3 minuter var 30:e minut. Eller att man fick ta sociala pauser och sen avsluta med ett mer intensivt cykelpass. Och det som vi såg där, som ni ser här, och det vi såg där, det var att det var de här lättare rörelsepauserna som ni precis provade på nu som faktiskt gynnade hjärnans plasticitet. Och vad är det då? Det kan man säga faktiskt är självaste fysiologiska mekanismerna bakom att vi lär oss nya saker. Däremot såg man att man la in en ganska högintensiv pass av fysisk träning, så påverkade det inte de här egenskaperna positivt. Och det kan ju ha görat med att vi hade valt ut människor i medelålder med ganska låg kondition. Vi provade det här en gång till i en mer mixad population, men då ville vi titta på olika typer av rörelsepauser. Så igen så fick man sitta i 3 timmar i en artificiell situation. Och så en gång i halvtimmen fick man bryta upp antingen genom att ta en rask promenad på ett löpband, genom att göra de här rörelsepauserna som vi provade på, eller genom att ta en social paus där det alltså kommer in någon och pratar en stund med dig i rummet. Och det som vi såg i de studierna
Det var faktiskt att korta rörelsepauser var 30:e minut verkar faktiskt inte bara gynna hjärnans plasticitet utan även arbetsminnet, koncentrationen och humöret. Och då var de här raska promenaderna faktiskt det som var allra, allra bäst. Vi såg också att detta kunde ske utan att det blev någon ökad blodflöde i hjärnan. Så man kan se att de här två första kartläggningsstudien och de akuta studierna föreslår att konditionshöjande träning skulle kunna gynna hjärnhälsan på sikt. Men att uppbrutet stillasittande skulle kunna vara bra mer direkt. Och då ville vi då utpröva lite längre beteendeförändringsstudier. Och då provade vi att jobba med stöd för minskat stillasittande eller stöd för att öka fysisk aktiviteten under 6 månader. Man fick då samtalsstöd, 5 samtal under 6 månader. De som fick stöd till att bryta upp stillasittandet fick hjälp med att en ledare på arbetsplatsen gav dem uppmuntringar till att ta ett stå- eller gåmöten. De som skulle öka sin fysiska aktivitet fick också ett träningskort för att underlätta det. Sen var högsta ledningen också involverad i det här. Ja, vad såg vi då? Jo, vi såg faktiskt återigen inte att vi lyckades med att förändra det fysiska aktivitetsmönstret under de här 6 månaderna. För det är någonting som är väldigt klurigt. Vi såg också att trots att vi trodde det skulle vara enklare att bryta upp stillasittandet så var det fler som klev av studien i den gruppen som skulle få stöd till att bryta upp stillasittandet. Så det verkar vara en svår grej. Däremot så såg vi att både de som fick stöd till att bryta upp stillasittande och de som fick stöd till att bli mer fysiskt aktiva ökade sin egen tilltro till sin egen förmåga och sin inre motivation. Och det här tros vara något positivt för beteendeförändring på längre sikt. Jag vill säga också lite grann om forskningen i stort kring stillasittande och hjärnhälsa. Vi har ju mätt fysisk aktivitetsbeteende med mätare. Men det finns också många studier som har frågat efter hur mycket man sitter still. Och då har de ofta sett att effekterna på psykisk hälsa och också i visst fall på kognitiva funktioner beror på om man pratar om stillasittande som är kognitivt aktivt eller stillasittande som är kognitivt passivt. Här verkar det här aktiva som vi gör på arbetsplatsen kunna vara positivt mellan det när vi sitter och slötittar på tv. Skulle faktiskt kunna vara negativt för både psykisk hälsa och tankemässiga förmågor. Och det här är ju en liten utmaning att få tag i det här. Vad är vi faktiskt håller på med hjärnan när vi sitter still? Om det nu spelar roll för de effekterna som man ser på psykisk hälsa och tankemässiga förmågor. Men det som vi vill skicka med som är väl det slutliga budskapet av de studierna som vi har tittat på nu. Har gjort nu, det är att stillasittande kontorsarbetare, de verkar ha minst lika goda kognitiva funktioner som andra. Och i alla fall om de är fysiskt aktiva, och det knyter ju tillbaka till att de här kontorsarbetarna oftast är en ganska hälsosam grupp som faktiskt uppfyller rekommendationerna om fysisk aktivitet. Däremot så får man gärna för att få de här direkta effekterna på humör och på tankemässiga förmågor lägga in någon form av stöd till rörelsepauser var 30:e minut. För det verkar ge en positiv effekt. Och som arbetsgivare på HR eller så kan man tänka att man ska kanske erbjuda flera olika insatser. Och det är viktigt att individanpassa det stödet som man ger utifrån vad som fungerar för mig och vilket behov som jag har. Så med det så vill jag tacka så mycket. Och det här är då den gruppen av forskare och företag som tillsammans har borrat i de här frågorna. Tack Maria. Vi stannar kvar. Du och jag ska ge ett lite plats här för Maria Hagströmer som ska ge några kommentarer kring det du just har berättat. Maria, hör du oss? Jajamän, jag hör er. Skulle du vilja ge oss några kommentarer på det vi har just har hört från Maria?
Ja, men absolut. Och både grattis Maria, att det är väldigt, väldigt fin forskning där ni går in på, både systematiskt går tillväga hur man kan beforska både experimentellt men också genom interventioner och kartläggning etc. Det som blir, ja men hur vi fungerar. Och jag tänker det här sista som du lyfte om att det kanske är både aktivt stillasittande och passivt stillasittande, de hälsoaspekterna som väcker nya forskningsfrågor tycker jag. Och du pratar ju om det här med arbete och fritid. Och ni har ju gjort studier där ni väver ihop alltihop också. Men räcker det, tycker du, att göra avbrott i sittande på arbetet? Eller kan jag sitta på jobbet och göra avbrott i sittandet på fritiden? Hur tänker du kring den här balansen mellan arbete och fritid? Och går det att studera bara arbetet för sig liksom? Ja, jag gick lite snabbt igenom det där, men precis som du säger så har vi ju undersökt både vad som händer på arbetstiden och vad som händer på fritiden. Och jag tror för att höja konditionsnivån, som verkar vara en väldigt viktig faktor i sig, så spelar det ju faktiskt ingen roll om man gör det på arbetet eller på fritiden, utan då ska man försöka lägga in den här konditionshöjande fysiska aktiviteten där man klarar av att få till den, och det kanske ofta är på fritiden. Men där kan ju arbetsgivaren ändå ha betydelse genom att prata om sådana saker. Får du tid att få in rörelse i ditt liv när man har utvecklingssamtal, så man får ihop verksamhetsmålen med hälsoledarskapet? Mm. Och sen tänker jag ändå att de här rörelsepauserna en gång i halvtiden skulle ju faktiskt kunna förläggas till arbetstiden. För där märker vi att vi får ett ökat fokus och får lite stärkta kognitiva funktioner här och nu. Och det vill man ju oftast ha när man ska ta ett viktigt möte eller vara extra trevlig med någon kollega på arbetstiden. Precis. Och jag tänker att det du tar upp med att individanpassa tycker jag stämmer väldigt bra överens med de nyligen publicerade studierna där man tittar på kompositionsanalyser och ser att det faktiskt finns många vägar att nå samma mål. Och det hänger ihop med variationen också. Nej, men absolut. Det tror jag också att vi kommer behöva öppna upp för det, att man kan stötta, arbetsgivaren kan stötta arbetstagaren på olika sätt. Några passar det med bättre, är det väldigt svårt att få till rörelse när man kommer hem, man kanske är småbarnsförälder och där kanske man ska lägga in ett stöd under arbetstiden, och för någon annan så passar det mycket bättre att göra det hemma, och hälsoeffekterna kan nog bli de samma på många olika sätt, så det håller jag med om, Maria. Maria, vi ska faktiskt gå vidare i det här webbinariet. Tack Maria Ekblom från GIH för din presentation. Tack Maria Hagströmer för dina kloka synpunkter och påståenden. Och vi ska nu besöka Ockelbo. Där finns Elis textilservice som ni som har varit med i de här webbinarierna tidigare har tittat på förut. Där pågår någonting som de kallar själva för rotovation, det vill säga arbetstagarna ser till att de inte sitter på samma eller står vid samma arbetsplats hela tiden, utan man roterar helt enkelt. Och nu ska vi få se och höra vad det innebär och hur långt de har kommit för närvarande. Rotovation alltså från Elis textilservice. Hej, jag heter Ida Östling och jag jobbar på Elis. Och just nu håller jag på att utbilda mig som tvättmaskinsoperatör. Men jag gör även många andra saker och hjälper åt i produktionen. Och nu har vi hållit på med ett rotationsprojekt som har hållit på i ungefär 3 månader. Men det känns ju betydligt mycket längre, för vi har haft en väldigt lång förberedelseperiod. Men för mig så tycker jag att det har känts väldigt bra. Man har fått vara med överallt och prova på massa olika saker. Man träffar folket, alla arbetskollegor, på ett helt annat sätt. Just för att innan så var det att vi var lätt uppdelade. Uppe på sorteringen var en grupp och nere i den rena produktionen var en annan grupp. Men nu så blir vi nästan tvungna att umgås med varandra, lära varandra, knyta an och kommunicera. Så för mig, jag personligen tycker att det har varit väldigt skönt och bra att rotera, för att man mår bättre, man får lära sig nya saker, det är lätt att kunna hoppa in och hjälpa varandra. Så att det finns ingen anledning att säga att nej, utan vi hjälps åt, det blir kul att jobba tillsammans. Hej, jag heter Marianne Sund och är projektledare för projekt Rotovation på Elis Textilservice Ockelbo. Vi har fått lite forskningsresultat
Vi har fått reda på vad man tycker om uppstarten utav projektet som vi hade i mars. Och övervägande så är det mycket positiva kommentarer vi har fått. Det är en väldigt liten andel med negativa kommentarer. Men jag tycker att både de positiva och negativa kommentarerna är någonting som vi kommer växa utav. Vi kan förstärka det som man har tyckt har varit bra. Och vi kan också ta hand om det som man har tyckt har varit mindre bra och jobba med det framöver så att det också kommer bli bättre i en arbetsledningssyn när man startar nya saker. Så jag tycker det är jätteroligt att få börja se hur det går. Ja, sen en till grej som är väldigt rolig som jag ser fram emot att se igen. Det var att i början av det här projektet så hade vi som sensorer på kroppen som vi fick ha under en hel arbetsvecka. Det var på arm, bröst och båda benen. Och de mätte hur vi stod ergonomiskt, hur tungt vi lyfte och hur det gick under en hel arbetsdag. Men den mätte även vilan hemma för den hade även en pulsmätare. Och det ser jag väldigt mycket fram emot att se hur resultatet blir om vi mäter igen. Har det blivit bättre? Orkar folk mer eller har det blivit mindre belastade arbeten just för att vi tänker mer ergonomiskt och gör annat? Så att göra de här mätningarna igen ser jag väldigt fram emot. Välkomna. Vi ska börja och avsluta detta webbinarium. Och med oss igen är Thomas Nesser från Myndigheten för arbetsmiljökunskap, Åsa Dahlfors från Svenskt Näringsliv. På länk har vi också Peter Larsson från LO och Elin Widlund från Arbetsmiljöverket. Ja, vad säger ni? Är det någonting som ni har lagt märke till som särskilt anmärkningsvärt eller spännande eller som ni inte hade tänkt på tidigare av det vi har hört under förmiddagen? Jag kan börja. Åsa, du får börja. Ja, tack. Jag tycker det var en jättetrevlig och bra lärorik dag. Ja. Och jag tycker att det är intressant när vi börjar morgonen med att säga, framförallt Elin drog de här tre, kommunikation, variation och systematik. Att den här variationen, att man pekar på den och visar och forskning då, visar på att det är det som krävs för att vi ska vara bra. Både i kropp och i huvud. Så att det tar jag med mig och jag tycker att det ska nog de som har ansvar för arbetsmiljön, arbetsgivaren i det här fallet, också ta med sig att det är variationen och ställa rätt frågor till sina medarbetare. Har du variationen under din arbetsdag? Om man inte är där och kan se själv. Det ska arbetsgivaren göra och mer omsorgsfullt, särskilt när det är distansarbete. Exakt. Ja. Har Thomas någonting att tillägga till det här? Något anmärkningsvärt under dagen? Jag tycker det är intressant att man ändå betona så mycket att det är vikten av beteendeförändring. Att det är en så pass stor del i det här. Ja. Att man förstår att det här är någonting som man måste jobba med också. Mm. Det är inte alltid så lätt och det löser sig av sig själv. Utan det här är någonting som både från arbetsgivare och arbetstagare som man måste tänka på. Man måste förstå de beteenden man ska förändra, de möjligheterna man har, de barriärer eller hinder som finns. Och förstå att alla lösningar passar inte alla heller, utan att man måste försöka hitta det som passar. Men Thomas, är det inte så att beteendeförändringar är svåra grejer? Jag vet att du kan en hel del om det. Hur tar man ett första steg in i att försöka åstadkomma beteendeförändringar? Om man är arbetsgivare, väldigt svårt. Man har en arbetsskara som man ska försöka ändra beteende. Eller om man är själv arbetstagare och vill i alla fall göra någonting för sin egen del. Hur börjar man? Ja, det här är en ganska svår fråga överlag. Det är väldigt stort och det är många här som Maria och så vidare. Man håller på väldigt mycket med de här frågorna. Mm. Men det är trots allt viktigt att förstå vilka liksom, beteenden eller vilket beteende är det man vill ändra. Mm. Vad har jag för behov? Vad är min kontext? Ja. Vad har jag för möjligheter, för begränsningar som jag precis nämnde nu innan? Och förstå också att alla lösningar passar inte alla. Så man baserat på det här så försöker man hitta en bra lösning. Och kanske då titta på vad finns det för teorier, vad finns det för metoder, vad finns det för verktyg. Och försöka jobba med det här då på ett systematiskt sätt för att driva igenom förändring. Och det andra som är viktigt sen att tänka på det är också att man vill gärna bibehålla förändringen. Så att det kan vara andra saker som motiverar. För i förändringen så behöver vi
vi behöver ha en kapacitet att göra förändringen. Vi behöver ha möjligheterna för att göra förändringen och även motivationen för att göra det här. Och sen när vi då kanske ska börja jobba med att bibehålla det här, då kanske det ändras lite också. Så det kan vara viktigt att tänka på. Så, ja. Bra, tack Thomas. Vi ska ju låta Peter och Elin svara också. Elin, vad säger du? Är det någonting särskilt du har tänkt på under dagen eller under förmiddagen som är särskilt anmärkningsvärt? Jag tyckte det Vim lyfte framförallt där var otroligt viktigt. Det här med att även stillastående är ett inaktivt beteende. Så att bara ge sina arbetstagare ett höj- och sänkbart skrivbord löser liksom inte. Det räcker inte så att säga. Utan man måste även möjliggöra variation i form av rörelse. Att komma iväg från datorn om det nu är datorarbete det handlar om. Så just variation som Åsa också tog upp tycker jag är en viktig grej. Sen skulle jag också vilja lyfta fram det Victoria pratade om. Det är inte bara kontorsarbetare som tenderar att bli stillasittande eller stillastående och inaktiva. Utan att det finns även andra yrkesgrupper som vi inte får glömma bort här. Och att vi behöver ha dem med när vi pratar om stillasittande och inaktivitet. Så det är väl framförallt det jag tar med mig från dagen. Jätteintressant och stimulerande och otroligt bra talare idag tycker jag. Vi låter Peter svara också. Peter, vad säger du? Är det något särskilt du har tänkt på under dagens föredragningar och diskussioner som särskilt anmärkningsvärt? Peter kanske inte hörde vår fråga. Jo. Ja. Jag ber om ursäkt. Jag har hållit på med Teams nu i 1,5 år. Man glömmer fortfarande att sätta på mikrofonen. Det är tillåtet. Ja, tack. Ja. Det är ju detta här med som Maria tog upp med de aktivitetsbaserade kontoren. Man har ju hört att det ska vara så bra, men ja. Har vi lite att lära oss, vill jag säga. Och sen är det ju, det känns som att det är en papegoja, men just det här med det systematiska arbetsmiljöarbetet, det måste vi bli avsevärt mycket bättre på. Oavsett vilken bransch det är eller vilket yrke så kan vi liksom inte ha anställda som får belastningsproblem och framtida problem med värld för ohälsa på grund av att man har stillasittande arbete. Visst har arbetsgivaren ett stort ansvar, men det ligger lika mycket ansvar på arbetstagarna att påtala de problemen som finns. Det är viktigt att man prisbedömer verksamheten. Men framförallt är det att man har den här dialogen som jag har pratat om. Både arbetsgivare och arbetstagare pratar om. Ja, Peter och Åsa skulle jag säga. Vi har fått en fråga här som handlar om monteringsarbete i industrin. Den låter så här. På många ställen så är det norm att arbetet utförs antingen stående eller stillastående kan man säga. Och om någon skulle vilja sitta så går inte det. Eller då anses man själv som vara ineffektiv. Har ni någon kommentar till det? Ska vi låta Peter fortsätta? Peter, förstod du frågan? Alltså, i industriarbete är ofta att man står still och då är det kanske tvärtom. Man vill sitta som avkoppling, men det syns tittas på med liksom en viss att det där är inte så bra. Det ser ut som man vilar sig och det kanske inte går att sitta ner överhuvudtaget. Det vill säga det går inte att ändra sitt sätt att jobba eller sitt sätt att stå. Har du någon kommentar till en sån situation? Alltså det här med variationen är jätteviktig och sen, att det inte går, så allting går men bara detta måste liksom, kan man flyga till månen, kan man flyga till Mars så kan man ändra en arbetssituation också. Men Peter, om jag säger ingenting så här, är omöjligt. Ja, förlåt. Nej, fortsätt. Ja, men ingenting är ju omöjligt. Det handlar om att detta med viljan också, att lösa de problemen som finns. Och jag förstår liksom inte detta att det bara för man sitter ner att man ska vara mer ineffektivt. Det är inte så där förbannat säkert. För det blir kanske så att vi är mycket mer effektiva om man varierar sin arbetsuppgift eller varierar mellan stående och sittande. Det är väl själva variationen som jag tror frågeställaren eftersöker.
och inser då att det inte går att variera sig för det finns ingenstans att sitta, eller det uppfattas som liksom ineffektivt om jag sätter mig ner. Det är det som är dilemmat just här. Men vi låter frågan gå vidare. Vad säger Åsa om samma problemsituation? Jag tycker att det är två frågor i ett. Mm. Det första var om det går att sitta när jag utför arbetet, så är variationen, har vi sagt och sett här idag. Ja. Att det är ju det som är bra för kroppen. Mm, just. Däremot hur man ser på någon som sitter ner och arbetar även om arbetet blir utfört, då har vi ett annat problem på arbetsplatsen, och det är ju lite grann kulturen. Vad har vi för tillåtande? Arbetar man bättre för att man står när arbetet ändå kan bli utfört när man sitter? Då har vi en annan frågeställning än stillasittande arbete. Men jag håller med Peter här om att möjliggör arbetsvariation, och går det, då ska man ju främja den typen av arbete, att det faktiskt går att variera. Och ser man med oblida ögon på någon som sitter ner och arbetar, då får man nog lösa det i samverkan då, fack och arbetsgivare tillsammans. Vad har vi för normer och kultur här på arbetsplatsen? Om vi tänker oss att det är en arbetstagare som har skickat frågan, då är uppmaningen till arbetstagaren vad? Uppmaningen är att tala med sin arbetsgivare. Det här går att utföra sittande också. Är det inte bra att vi inför både sittande och stående för den här typen av arbetsuppgifter? Och har vi personer eller vem det nu är som ser med lite elaka ögon på det, då ska man nog ta ett varv i samverkan att prata kring kulturen på arbetsplatsen. Du lovar att en arbetsgivare är så klok så han eller hon kommer lyssna på det här? Jag lovar ingenting. Jag lovar att man måste ta till sig information, och då om man inte har verktygen själv, då får man leta rätt på dem. Och då finns ju både Sunt arbetsliv och Prevent, inte minst som arbetsmiljöorganisationer som tar fram checklister, hjälpmedel, verktyg, information inte minst. Mm. Tack för svaret. Tack. Elin och Peter, tack för era kommentarer. Tack Thomas. Vi ska faktiskt avsluta det här webbinariet nu. Alltså, det finns en hel del frågor som ännu inte är besvarade. De kommer delvis bli besvarade på Myndigheten för arbetsmiljökunskaps hemsida mynak.se som jag nämnt tidigare. Det här webbinariet spelas nu in. Det kommer också kunna tittas på i samma myndighets YouTube-kanal något senare. Söker alltså till mynak.se så kommer ni hitta ni kommer hitta länken till YouTube-kanalen. Ni som har anmält er hit, ni kommer också få er tillsända det material som vi har fått se här som föredragshållaren har visat oss. Jag tror att det är allt för idag egentligen. Alltså, tack för att ni var med. Jag hoppas verkligen att vi ses igen. Det kommer finnas fler webbinarium kring dessa ämnen och liknande ämnen under hösten. Så att vi önskar alla tittarna en väldigt fin sommar och välkomna tillbaka.